Välkomna tillbaka till nästa session här på Framtidens elsystem. Nu ska vi ha en panel som diskuterar forskning, journalistik och opinion. Och med mig på scen så har jag ingen mindre än Anna Krook-Krikola, biträdande professor i energiteknik på Luleå tekniska universitet. Välkommen. Johan Lindahl, ansvarig för forskningskommunikation på Westander. Och Lars Broström, programchef på Vetenskapsradion. Välkomna upp på scen. Jag tänkte börja med dig, Johan. Hur ser du att verkligheten för forskare har utvecklats de senaste 10 åren? Och varför har vi en stol med oss här på scen idag? Varför har vi en expertstol? Ja. Jag tänker den första frågan då. Hur verkligheten förändrats som för forskare. Så ser jag egentligen 3 T:n. Alltså tillgången, tempot och tyckandet har ökat något enormt de senaste 10 åren. Om vi ser på tillgången så digitaliseringen, alla nya sociala plattformar har ju skapat ett helt nytt medielandskap för forskare att behöva förhålla sig till. Så. Tempot har skruvats upp extremt. Alltså informationsflödet idag är ju betydligt högre än för 10 år sedan. Och tyckandet, min bild är att utrymmet för den mer komplexa berättelsen har minskat. Också i takt med att redaktioner, traditionella medier behöver dra ner och så vidare. Så har åsikterna förändras. Eller åsikterna. Det blir allt mer åsikter i takt med att det politiska klimatet blir mer populistiskt. Vi har falska nyheter, desinformation och så vidare. Så att det är ett helt nytt landskap. Som forskare då så tänker jag att om man blickar inåt på forskarvärlden så tänker jag att tidspressen ökar. Jag tror ni som är forskare här idag känner igen er att tidspressen ökar på en. Konkurrensen ökar som forskare. Man behöver konkurrera på ett helt annat sätt idag för att kunna göra det man brinner för. Så. Och auktoriteten också. Alltså allmänhetens syn på forskarsamhället. Och den auktoritet man har som forskare sjunker på samma sätt som tilltron till andra samhällsinstanser, myndigheter, etablerade medier och så vidare. Och varför har vi en expertstol? Ja, då tänker jag så här att för att ha ett offentligt samtal som är kunskapsbaserat så är det avgörande att forskaren intar expertrollen, vågar och vill delta i samhällsdebatten. För att om inte forskaren gör det så kommer expertrollen intas av någon annan som har populistiska drivkrafter, kommersiella motiv. Och det här står ju generellt sett forskningen ganska fri ifrån. Så därför menar jag att det är viktigare än någonsin att forskaren intar expertrollen. Vem är det som sätter sig på stolen? Alltså? Precis. Jag skickar vidare till dig, Anna. Som forskare så har man ju en tredje uppgift att kommunicera sin forskning och som forskare inom just energisystem, hur upplever du att det är att delta i den här debatten? Vad säger dina kollegor när du pratar med dem? Vad ser du att forskningens roll i media är idag? Jag vill säga först det här med att de flesta av mina kollegor drar sig från att vara i media och i offentligt sammanhang. Och det handlar väldigt mycket om att man är rädd att verka politisk. Och, för det vill man inte vara och det är de allra flesta inte. Och det vi gör är inte politiskt. Vi analyserar hur man kan ställa om energisystemet, industrier och samhälle för att nå netto noll. Så frågan i sig är egentligen inte politisk. Att utreda hur vi kan nå det här på olika sätt. Däremot är våra resultat, eller de är inte politiska, men de har blivit politiska. För våra resultat, mina resultat, vi kör modellbaserade scenarier för hur vi ska ställa om. Det är jag, mina kollegor i Sverige, mina kollegor i Norden, i Europa. Vi säger väldigt mycket samma saker. Men de upplevs ändå politiska. Och anledningen är ju att de resultat som vi visar inte stämmer överens helt med vad vissa partier kommunicerar. Och de stämmer inte överens heller med vad en del industrier och deras finansiärer vill se.
Så det upplevs som politiskt. Mm. Men du har en roll jo, jag har, i landet, eller? Jag har ändå varit ute. Ja, men jag tror jag är lite grann den här, man vill liksom att det ska finnas rätt saker där. Jag har ju gått Björn Sandéns kurser här också. Och tittat på att omställning sker över tid och det finns olika intressen. Och de intressen som har funnits där länge har liksom, är starkare. De etablerade industrier och så. Så jag tror mitt engagemang har kommit lite successivt. Mm. Från början var det väldigt mycket till kompisar och nära de som fanns på min privata Facebook-sida. Att jag skrev av mig lite grann där när jag var frustrerad över att det vi såg i våra modeller och våra analyser, att det var en helt annan bild som kommunicerades utåt bland politiker eller bland andra intressenter. Så jag tror då var det min frustration att jag skrev av mig. Och sen var det vänner som ville att jag skulle lägga det ut offentligt. Och sen har det också blivit mer och mer också att man har blivit från början kontaktad av lokalmedia, att de snappade upp en och att man fick vara med när det var en fråga och de ville veta hur ser det här egentligen ut. Då kom jag in. Så det blev lite grann att man tagit en större och större roll. I takt med också att jag tycker att det har blivit mer och mer desinformation där ute. Just det. Jag skickar vidare frågan till dig, Lars. Du jobbar ju på Vetenskapsradion. Vad ser du att media har för roll och hur vill du lyfta fram forskningen? Vad har man för roll i att föra fram fakta och forskning och ny kunskap till allmänheten och bidra till den här samhällsdiskussionen, ser du? Jag tänker att grundkursen i journalistik eller vetenskapsjournalistik som vi pysslar med, det är ju det första man ska lära sig är ju att berätta begripligt. Det andra är väl att faktiskt berätta så att man har en berättelse så att man tar tag i de här lyssnarna. Men sen det tredje är väl också att vi ska sätta det här i ett sammanhang så att forskningen inte står där för sig själv, ett forskningsresultat, bara, hurra, det här är något kul, utan att ja, men varför är det här kul och varför är det här viktigt att vi tar det just i sammanhanget? Och det är väl någonting som kan glömmas bort, att det här med begriplighet, det snurrar iväg när folk hänger upp sig på att vi använder ett fel ord eller att vi har valt ett ord som inte är ett fackord från forskningen eller som någon annan intresserad lyssnare tycker är det viktigaste. Men som den stora massan fattar direkt. Mm. Så att det är liksom, begriplighet är inte bara att det ska vara lätt att förstå, utan det ska också vara meningsfullt för de som lyssnar. Just det. Och hur upplever du att samhällsdebatten kring klimat och energi är just nu för er? Ja, det kan man väl säga att den är ganska reaktiv nu. Vi gör saker och vi får reaktioner. Oavsett vad vi berättar om, säg i energibranschen, om det är, säger vi något om kärnkraft, så kommer de som tycker att det är bra att höra av sig och de som tycker det är dåligt att höra av sig. Alla de i mitten kommer lyssna och vara glada. Och likadant är det väl med, om vi skulle säga vindkraft, så får vi lika många reaktioner från de som tycker det är superbra och de som tycker det är det värsta som finns. Mm. Så att det är väl, det finns. Det som är nu, till skillnad från när jag började på Vetenskapsradion, då var det så att då ringde telefonen och så var det någon som tyckte något och jag fick som nyhetschef då sitta och lyssna och tänka och svara försiktigt. Och så hade man ibland en bra diskussion och ibland blev man bara utskälld. Och så kunde man lägga på luren eller man kunde liksom få ett avslut i samtalet och så var det bra med det. Och jag kunde känna att ja, men här har jag nått en lyssnare, vi har haft ett samtal. Och ja, det gick kanske bra eller dåligt, men det var liksom ett avslut. Det som händer nu är ju att i de digitala medierna, i sociala medier, så kan ju någon tycka något. Och så kan vi tycka något, men det försvinner för att det finns 10 000 andra som tycker något ännu konstigare och får snurr på den här nyheten, eller deras vinkel av nyheten. Och så lever den ett eget liv. Och där är det svårt att förhålla sig som journalist. Mm. För att ja, vi måste ju tillåta det. Vi kan ju liksom inte hindra det från att hända. Vi kan ju stänga ner våra kommentarer. Men det finns ju andra plattformar att kommentera. Så ja. Att det är, ja, det är spännande och livligt. Ja. Tycker du, jag bara måste ställa frågan. Är det liksom energi...
liksom, debatten? Sticker den ut? Liksom, ni rapporterar om många olika vetenskapliga discipliner. Mm. Är det liksom mer? Alltså, energi har ju alltid varit intressant eftersom det har med klimat att göra. Klimat är ju det som, ja, just 2009 när vi startade vårt klimat- och miljöprogram Klotet, så var ju det också med en parallell satsning i sociala medier. Och det var ju för att det var ett ämne där det fanns många som tyckte, det fanns många som inte tyckte att vi gjorde rätt. Och det var liksom en avsiktlig debatt eller ett forum där vi kunde ha lyssnarna med oss. Mm. Men klimatet var väl det som var liksom ensamt ganska omdebatterat fram tills pandemin. Jag tycker att pandemin var ett tillfälle när dammluckorna öppnades till alla möjliga ämnen. För där dök det upp liksom medicinare i varje hörn och plötsligt så är det så inom fler vetenskaper. Okej. Okay. Man är amatörproffstyckare på något sätt. Många sådana. Ja. Ja. Innan jag går vidare med nästa fråga till panelen så vill jag bara informera om att det nu finns en fråga i Menti som ni gärna får svara på, så ska vi ta upp svaret om en liten stund. Men jag tänker frågan till er i panelen då är, hur kan olika aktörer tänka liksom när det kommer till en mer polariserad debatt? Vad ska forskarna tänka på, andra aktörer i samhällsdebatten framåt? Anna, vad tänker du? Vad tar ni? Jag har lite så här strategier för när jag är med i media nu för tiden. För jag vet, som du sa, det kommer viralt efteråt. Och jag brukar försöka att be tidningen eller vad det är att ha en öppen artikel. För då blir det i alla fall inte att de reagerar på rubriken. Mm. Utan att det faktiskt går att läsa och förstå innehållet. Och sen brukar jag också gå och säga till dem att moderera kommentarsfältet om de lägger ut det på sociala medier. Och de börjar få förståelse för det. Jag vet, Sveriges Radio och SVT, de har andra, ni måste göra det, om jag har förstått det rätt. Men lokalmedia från början var det lite mer, ja men alla har rätt att säga till och tycka. Och det blir att man kväver yttrandefriheten om man modererar. Alltså jag tror jag har börjat få större förståelse där också. Ja. Yeah. Vad tänker du, Johan? Hur ska olika aktörer förhålla sig till det här debattklimatet som är just nu? Jag tänker först och främst att det finns ett stort behov av forskare att delta i samhällsdebatten. Vi på PR-byrån Westander ställde en SIFO-fråga till svenska folket nyligen som visar att 8 av 10 svenskar vill att forskare deltar mer i samhällsdebatten. Så det finns en stor efterfrågan på forskaren som expert i det offentliga samtalet. Och sen tänker jag att svaret på det medieklimat vi har idag som är svårt är en utmaning. Svaret på forskarens tillvaro som tidspressad konkurrensutsatt. Liksom, det finns bara ett enda svar och det är att kommunicera mera. Det är, liksom det är den enda vägen för att hantera det här på ett konstruktivt och framgångsrikt sätt. Liksom. Det är svårt, det är utmanande, men det är genom kommunikation som vi kan möta det. Lars, hur lätt är det för er att få med forskare i era artiklar och program och jobba med? Ja, det är olika. Det är olika. Det är väldigt ofta samma personer. Mm. Det är ofta de som tycker att det är kul, såklart. Det kanske är den där som fick en klapp på axeln senast eller som liksom lyckades på något sätt. Inte lika många som vill haka på när det är något som har gått sämre. Om något har tagit fart på ett dåligt sätt. Men det är ju ett måste för oss att ha med de som faktiskt kan något. Jag menar, jag som journalist, finns det ju något slags mode i journalistbranschen att vi själva ska sitta där och vara våra egna experter och intervjua varann. Jag är själv lite allergisk mot det och tycker att det känns bättre när vi kan ha ett samtal med forskarna. Och sen kan vi ju såklart dra slutsatser, bolla det och liksom ha med och sätta just sammanhanget som jag sa förut. Men jag vill bara uppmuntra de som har gjort bra saker och har något att säga att faktiskt våga vara med. Kan man skicka in tips till er om man har något spännande forskningsresultat? Ja, absolut. Vi får ju tips dagligen. Och då ska man inte heller tänka att jag fick inget svar. Fasen, det här var det tråkigaste jag har gjort.
Eller nu fick jag ett nej tack, det var synd. Och ja, det kanske det var, men det händer så mycket om man blir bortsorterad så mycket, för att det inflöde som är hos, på en redaktion, det kan man nästan inte föreställa sig. Nej. Bara jag som inte ens är så nära journalistiken nu utan liksom är arbetsledare får ju kanske ett par tusen mejl om dagen. Vad ska jag göra med alla dem? Mm. Alltså det gäller ju att sortera, och då kan det väl, ja, hör av er igen är väl det liksom det. Ja. Ta inte ett nej som ett totalt nederlag, utan bara jaha, okej, vi kör igen. Johan, du flaggar. Ja, men Lars och jag jobbade tillsammans på Vetenskapsradion för många, många år sedan. Och sen slutade jag när du blev chef. Vad hände? Ja. Nej, men så här, vi pratade om det här innan, att det är väldigt sällan som man sitter på en redaktion och får ett samtal från en forskare som proaktivt hör av sig och säger, det här var intressant, här har jag ett perspektiv som jag kan tillföra. Och det är något som jag gärna coachar forskare kring, att våga höra av sig, att våga delta, att koppla sin forskning till dagsaktualitet och våga lyfta luren till redaktionerna. Så. Jag tror att det är både något som journalisterna gillar, du får tycka annorlunda, men jag tror att det är tacksamt både som redaktion och som forskarsamhälle. Mm. Anna, du flaggar också, vill du kommentera? Ja, jag tänkte det här med att vi är få forskare som är ute, och jag är inte jätteaktiv heller, utan det är ju verkligen några få namn. Och jag tror att en början är ju den här rädslan. Jag tror att en början är ju att fråga, ringa flera olika forskare och veta mer. Man kanske kan vara med att tillföra information till journalisterna utan att vara med och fronta utåt. Och då kanske det kan leda till att man sen vågar vara med också utåt. Jag kan bara säga att det där är ju en del av vår arbetsmetod, att faktiskt ha dialog med fler forskare än de som hörs och syns. Så att absolut. Mm. Jag tänkte att vi ska kolla lite på den här frågan som vi skickade upp. Vi kanske kan få den på skärmen här så att alla ser svaret. Hur påverkas du av samtalsklimatet? 10 svarat ingen påverkan. Några har svarat jag är ute och debatterar mer. Lite fler jag debatterar mindre. Många... flest har svarat jag väger mina ord mer, att man är mer vaksam med vad man väljer att skriva, och några säger att de avstår helt från att delta. Känner du igen den här bilden? Ja, väldigt mycket. Jag ägnar jättemycket tid inför varje insats med att väga våra ord på guldvåg. Mm. Men man vet att råkar man säga någonting lite fel så kan det sen spinna. Och jag ser nästan dagligen också på LinkedIn och sånt att folk backar och ska förklara vad de egentligen sa. Och det ska vi ju egentligen inte behöva. Nej. Men Johan, du som är kommunikationsrådgivare, vilka är dina liksom råd då till forskare eller andra kunniga i branschen som vill liksom, kanske drar sig lite för att delta i den här diskussionen? Jag tänker först så här att jag väger mina ord mer. Det tänker jag inte bara är negativt. Nej. Alltså ett budskap tänker jag är en genomtänkt formulering om det man tycker är viktigt. Om det man håller på med som man tycker är viktigt. Så det tänker jag är bra. Och en nyckel där är ju att faktiskt ha tänkt igenom och vägt sina ord ordentligt på förhand. Så att man faktiskt vet vad man vill säga när man får möjlighet. Och mina... tips. Ja, det första är att göra en plan helt enkelt. Det är inte alla forskare som har en enkel, praktiskt användbar kommunikationsplan, men det vill jag verkligen uppmuntra till. Där man har sitt syfte med varför man ska delta i det offentliga samtalet. Man vet vilka målgrupper man framförallt vill nå. Man har den här genomtänkta formuleringen om sitt forskningsprojekt eller om sin forskning som man kan använda varje gång man står i ett panelsamtal. Varje gång som en journalist ringer så har man det som sin kompis som man kan liksom plocka fram så, och luta sig emot. Det är väl några tips. Så. Mm. Sen har jag många fler. Ska jag ta några till? Vi har också lite frågor från publiken som jag tänkte fånga upp. Var det någon som hade någon kommentar på? Anna tyckte jag flaggade. Jag måste bara hålla med. Såklart ska vi... ha ett genomtänkta svar. Och jag tror en sak som vi också måste tänka igenom var det som pratades om förra panelen. Vad är ideologi och vad är forskning? Att fundera liksom på den biten. Vad är det jag säger som är
resultat av min forskning och vad är mer vad jag tycker. Jag menar, jag kan ju tycka att vi ska försöka nå klimatmålen, men det är ju mer jag som privatperson. Men i min forskning så visar jag på olika sätt som vi kan nå klimatmål. Mm. Att skilja. På det här temat så har det kommit en publikfråga, Anna, till dig. Även om forskningsfältet som sådant förhåller sig icke-politiskt och neutralt, kan frågeställningarna vara färgade av ideologi? Kan du kommentera kring det? Vad sa du en gång till? Att själva forskningsfrågeställningarna kan vara färgade av ideologi. Ja, det kan den väl. Den har jag faktiskt funderat väldigt mycket på. Det här med, är det ideologi att forska kring hur vi kan nå klimatmålen? Och för mig är det inte ideologi, för det är ju ändå ett sätt att visa, ge på bordet, okej, vad innebär det om vi ska nå netto noll? Och då kan man ju jämföra det mot vad man om man inte ska nå det. Och jämföra vad är fördelar och nackdelar med de olika. Så för mig är just den, däremot om jag hade sagt så här, vi måste göra det. Som forskare utifrån min forskningsgren kan jag inte göra det. Men om man jobbar i ett lite smalare fält så kanske det blir att man också avskärmar sig från att undersöka alla lösningar. Det låter ju som att liksom... Ja, men den är ju, och det är ju någonting vi funderar jättemycket på. För vi tar ju med alla olika kraftslag, alla olika lösningar för transportsektorn, industrier och sånt. Och då, såklart, vi missar ju någonting. Men vi jobbar väldigt mycket med det till dagligt, att försöka också se vad är våra svarta, de dolda punkter. Och där måste jag säga att de etablerade tekniker, där missar vi ju sämre än de här nya. Just det. En annan fråga som du kanske vill börja svara på, Lars, är det här liksom konflikten mellan behovet av att berätta på någonting på ett begripligt sätt och att samtidigt kunna förmedla en komplex verklighet där det kanske inte alltid finns helt enkla svar. Hur jobbar man med det? Ja, det är ett samarbete mellan forskaren och journalisten, tycker jag. Och att då i första rummet sätta just lyssnaren, att publiken är den vi ska vända oss till. Vi ska inte vända oss till din forskarkonkurrent eller forskarkollega, utan det är just publiken och hur ska de fatta det här. Det kan vara svårt, man kan behöva utelämna detaljer, man kan behöva kliva utanför de där liksom viktigaste detaljerna och tänka, ja, men vad är sammanhanget här, vad är viktigast i sammanhanget? Just det. Och det är just samarbete, för att jag menar, det är ju för dig som forskare så är det så självklart vad som är viktigt. För mig som journalist är det liksom mitt uppdrag är ju på något sätt att tolka och göra det begripligt tillsammans med er. Så att det, ja, och publiken ska ju bara sitta där och ta emot. Och då kan man tänka att nyhetsinslag i våra radionyheter är ju på 1,5 minut. Mm. Och då ska man helst ta för och emot och det bästa och framtiden och det som hände förut. Så att det är liksom, ja, det är en utmaning, men jag menar, det är ju vårt dagliga bröd. Yeah. Johan, du vill kommentera? Jag håller helt med, Lars. Och jag tänker att absolut ett samarbete mellan journalist och forskare. Och även, jag skulle vilja ha som en triangel, även med kommunikatören. Alltså, många lärosäten har kommunikationsavdelningar. Alltså att se det även där som ett samarbete, som en treenighet. Så. Och som forskare så är man ju väldigt van vid den akademiska tratten. Så här, man börjar med sin bakgrund och sen till slut så... liksom ramlar det ner en slutsats eller en ny frågeställning, något som är begripligt. Och hela processen att kommunicera populärvetenskapligt handlar ju om att vända på den här tratten. Den är värdelös när man ska kommunicera populärvetenskapligt. Då behöver man börja med slutsatsen. Vad är grejen? Och sen förklara varför det är viktigt. Och sen kan man berätta sin bakgrund och hur man har kommit fram till det. Och det här är ju ett hantverk så, som jag tänker behöver ske i den här treenigheten och där man kan få väldigt mycket hjälp från kommunikatörer på sina lärosäten. Vi har en publikfråga här som är, hur ska energibranschen då klara av att nå ut i det här hektiska medielandskapet som pågår just nu? Du pratar om tempo. Förlåt, vad sa du? Hur ska energibranschen just då, hur når vi ut med alla de lösningar och möjligheter som vi ser i det här bruset? Ja, men lösningar och möjligheter är ju alltid välkomna på en redaktion. Det finns ju inget roligare än att kunna berätta att här har vi lösningen. Så att, ja, via kommunikatörer eller direkt, det går ju bara att höra av sig. Mm. Men det är klart att, ja, hur ska man nå fram? Jag tänker ju att det är bra att vända sig till journalister specifikt. Om man till exempel läser sin favoritreporters reportage i DN, Svenskan, lyssnar på radio, tittar på TV. Ja, men
hör av dig direkt till den som du liksom själv tycker gör ett bra jobb. För att då, ja, då har man ju antagligen vunnit ganska mycket i att man kanske talar samma språk. Så, ja. Mm. Anna, laggade du också? Var du ja, eller det var, jag var nog lite på det här med kommunikatörer också. Men också nå ut. För alla kommunikatörer har ju inte heller helt koll på energibranschen. Nu tänker jag på våra universitetskommunikatörer. För då är det ju lite grann, eftersom den är så pass polariserad, energidebatten, så blir det oftast att folk, att även kommunikatören, om de inte kan tillräckligt mycket, tror att det är tyckande. Och inte att vi kommer med vår forskning. Så ibland när man är ute i media så har de inte den här, liksom, de tror att vi är fristående personer, vilket vi är. Så vi får ju säga saker utanför. Och de mixar lite grann ibland att vi faktiskt är forskare och kommunicerar det vi, våra resultat. En snabb kommentar, Johan. Nej, men jag tänker också, apropå energibranschen, så tänker jag att hela nyckeln, som journalist så spanar man ju efter allmänintresset hela tiden. Varför är det här viktigt för samhället? Och som forskare så handlar det ju då om att snabbt kunna förklara varför ska människor bry sig om det här jag sysslar med? Varför är det viktigt för min granne eller så vidare? Och jag tänker, som energiforskare så är det är ju rakt in i samhällsintresset, till skillnad från om jag sysslar med grundforskning eller 1700-talets moralfilosofier eller vad det nu kan vara. Så tänker jag att som energiforskare så har man ju en ganska god förutsättning att göra det. Och därmed också våga och tro på att det jag sysslar med är viktigt. Så. Jag tänker att vi behöver avrunda den här sessionen. Det finns jättemycket mer och mer frågor som strömmar in från er i publiken. Men jag tänkte bara, om ni ska göra en kort slut, liksom, varför är det så viktigt att forskare deltar eller vad skulle man kunna göra för att förbättra samhällsdiskussionen utifrån ert perspektiv? Vill du börja, Anna? Jag kan börja. Vad vi måste göra. Alltså, min roll tycker jag är att man kan få tycka olika om tekniker och åtgärder. Men jag tycker att den ska vara faktabaserad. Att den ska vara grundad i forskning. Så det är när jag ser att de bygger sina tyckande kring speciella tekniker på felaktiga grunder, då blir jag lite stressad. Så liksom det är mitt mål att få fram den typen av information som kan göra att folk tar väl. Kroka gärna arm med alla här som vill bidra till att få fram den kunskapen. Mm. Mm. Johan, vad har du för tips, eller varför är forskarna så viktiga att ta plats? Nej, men precis som jag var inne på så har forskarna en nyckelroll i det offentliga samtalet. Och jag vill verkligen slå ett slag för att det finns både en egen nytta som forskare att kommunicera mer. Du kommer få lättare att få finansiering. Jag tror att det även stärker din forskning. Alltså du blir en bättre forskare om du övar dig i kommunikationshantverket. Så egenintresset är det ena, samhällsintresset är det andra. Politiker som fattar beslut behöver din forskning som underlag för att kunna fatta kloka beslut. Så. Det offentliga samtalet behöver expertröster som är fria från populism och kommersiella drivkrafter. Så kommunicera mera. Mm. Lars, vad kan vi göra för att förbättra samhällsdiskussionen kring energi? Vi kan fortsätta vara ihärdiga. Jag tycker att vi ska fortsätta just skilja på tyckande och fakta. Där har ju vi journalister en stor uppgift. Jag tycker också att vi ska komma ihåg och tänka på, alltså det här med samhällsnyttan är ju också, det är ju helt givet vad det gäller just energi. Så att det finns en plattform här. Men kom ihåg att publiken, det är inte de allra flesta är inte de som vi hör allra mest. De som vi hör allra mest är de som hatar oss eller möjligen älskar oss. Men den största liksom massan av publiken, de är här i mitten och vill bara ha mer. Så att kom ihåg dem. De 8 av 10 som vill att forskare deltar mer i samhället. Exakt. Ja. Och med det så tackar jag er. Stor applåd till Anna, Johan och Lars. Varsågoda.